Kassan, taluppfattning. Hejsan, jag skulle vilja köpa 2 bananer och 5 hamstrar. Tackar! Hallå, hallå, hallå! Jag skulle vilja köpa en hamster och 4 bananer. Addition. Jag skulle vilja köpa en pyramid och ett paket med flingor. Tackar! Talkamrater. Nej, men säg god dag på dig då. Jag skulle vilja köpa en mugg och en annan vara för mina 100 kronor. Tack så hemskt mycket. Dubbelt hälften. Hallå, hallå, hallå! Jag skulle vilja köpa 3 hjärtan och dubbelt så många tuber med tandkräm. Tack så hemskt mycket! Subtraktion. Hallå, hallå, hallå! Jag skulle vilja köpa en kvadrat. Tack så hemskt mycket! Pusslet, talets grannar. Vilka av talets grannar saknas? Vilka av talets grannar saknas? Vilka ordna tal? Placera bitarna från lägst till högst värde. Placera bitarna från lägst till högst värde.
Hyllan. Mönster. Fortsätt det påbörjade mönstret. Fortsätt det påbörjade mönstret. Hamstermaskinen. Steg. Mata längst till högst. Mata längst till högst. Jämna udda. Mata de jämna hamstrarna! Mata de udda hamstrarna! Positionssystemet. Mata längst till högst. Mata längst till högst. Kassan. Hallå! Du, vad bra att du kunde komma förbi. Det var länge sedan vi såg sist, du. Nu har det hänt grejer här i affären. Det är nämligen så att jag har hittat fossiler under golvet. Jag kommer att bli världsberömd. Jag har bjudit hit Planeta och hon ska titta på skelettet. Så jag måste bli klar snart. Har du lust att hjälpa mig lite grann medan jag gräver här? Håke har ett uppdrag åt dig. Tryck på honom för att komma vidare.